Ny målvakt från Balrog senast. Andreas, välkommen till Visby IBK allra först. Tackar. Du, vad förde det till Visby IBK? Hur blev det så? Det var väl att de hade... från början så var ju Visby intresserade och så tog de upp kontakten. Och så gav de en bra helhetslösning med skola. Skola och en utbildning som jag... kunde tänka mig gå på det liksom. Men du kommer från Balrog nu senast, yeah. Och det är Superligan. Vad tror du kan tillföra och ta med dig från just Superligan? Jag är ganska ung ändå, men man har väl lite rutin liksom. Det är, jag har 2 säsonger i Superligan och som målvakt vet jag att man kan tillföra sig jättemycket fart och så, men det är väl lite rutin liksom. Men vilken typ av målvakt är du om du ska sätta in i något fack så där? En kvick, smidig, rörlig målvakt, men fortfarande stor. Det låter ganska idealisk då. Ja, nästan till. Det låter så faktiskt. Hur god koll har du på Allsvenskan då? Allsvenskan södra har jag inte så jättestor bra koll på. Väl norra framförallt, som jag har lirat några säsonger också. Så att, det ska bli kul, men man har hört lite om vissa lag och sådär. Så att För du spelade i TT innan du kom till Balrog, året där för innan så att säga. Ja, precis. Och sen har jag lirat i Handen också i Allsvenskan. Så att jag lirade några säsonger i Allsvenskan norra. Men nu slipper alla Stockholmslag här i den här södra Allsvenskan. Ja, slipper. Men jag hade fått att resa hem lite mer då, så att det hade varit bra också.